saker att göra. Vad gör man då för att slippa städa? Man kan äta ett äpple. Jag måste äta det. Det är väldigt snabbt. Vad är det? Annars så kanske man får tid att städa. Men om man är väldigt koncentrerad på att äta sitt äpple, då har man inte tid att städa. Då kan man stå i vardagsrummet och snurra med en dator om man vill. Men nej, jag föredrar nog att äta mitt äpple. Prata med mat i mun. Det här är det barn. Det skiter jag i. Pinnan kanske man ska lämna. Det här, mina vänner, är tomater. Nu ska vi se på tomaterna. Om jag får upp kartongen, det vill säga. Här har vi två små tomater. Vad kan man göra? Ja, jag vet inte riktigt vad man ser som någon sorts hammarhaj fast kindmässigt. Jag tog den, titta. Här är den. En skrumpen tomat kvar. Den kan man äta ändå. Du ser. Du kan hålla händer under. Kronans 1900-tals favoriter. Gammaldags godis. Det här är lingonpastiller. Vi tar två för att vara på säkra sidan. Ja, det var den gamla hederliga råttan då. Den har man ju gjort ett par gånger. Och så blev man väldigt stockholmskt direkt när man fick in en prilla i munnen. Jag vet att äpplelådan är ju paj och det kommer ju kosta en jävla massa att fixa det. Så får vi ändå inte säkra en ny bil. Ja, så att det. Fyra stycken i överläppen nu. Så ska vi försöka få med fyra i nederläpparna. Se om det går. Det var ingen problem det där. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 10 stycken kvar. De ska in i mun. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Fy fan, vad skitäckliga. Det är bara socker. Vet ni? Jag ser att klockan är halv 12. Och det är alldeles för sent för att städa nu.